trevligt. Jättetrevligt. Vad är din största dröm? Kärlek. Min största dröm är att bli hårdrockare. För att imponera på min flickvän och få en att känna att känna sig trygg. Jag tror fortsätta leva det jag gör nu med Gibbe. Ja. Och vem är Gibbe? Det är min man. Min största dröm är att skriva som jag gör nu, skriva manus. Det vill jag sen när jag var kanske gick i gymnasiet och skådespela och skriva musik. Det är väl det som är min största dröm. Och förhoppningsvis kunna få visa ut folk andra ute där på det också. Och så, det är det min dröm är. När det gäller drömmar så vill jag leva i det. Då vill du leva i det? Ja. Vad tänker du då då? Ja, man lever i en dröm. Då märker man ju själv hur man ska utvecklas. Som artist, låtskrivare, dansare kommer jag fortsätta göra. Ja. Det är mitt arbete. Ja. Är det din dröm att hålla på med ditt arbete? Ja, det är det. Och så sitta i studio och spela in min första singel. Jag jobbar med teknik. Jag får jobba med lite artister. Kul. Ja, har du någon dröm? Musik. På vilket sätt då? Musik, så här. Ja. På vilket sätt drömmer du om dansa. Musik? Drömmer du om att dansa? Ja. Ja. Min största dröm är ju att utbilda mig inom ljud, typ. Och sen bli bättre inom teateryrket också. Min största dröm är att få dansa. Och älska musik och älska att dansa hur mycket som helst. Och det är så roligt, tycker jag. Det är en stor dröm. För att visa hur det går. Jag vill spela. Jag vill till annan land. Jag blir bunik. Till fackgillen. För folk. Jag drömmer om. Skriven. Musik. Min största dröm är att bli artist. Jag har massa drömmar. Men jag drömmer mest på nätterna. Men jag vet inte vad jag drömmer om. Det är väl såna här... Ja. Man drömmer liksom tillbaka. Men jag kan säga så här, att en gång i tiden så när Idol började på TV, och så sa jag så här, det är synd att inte den började 20-30 år tidigare, för då hade jag velat bli artist. Ja. Det var ju min största dröm, och skådespelare och sånt också. Mm. Men det var faktiskt inte det i början. Min allra största dröm var när jag var liten. Pappa var ju sjöman, och jag ville ju bli sjöman. Det var min största dröm, komma ut i hela världen och titta hur det ser ut och bara se. Och det är hemliga grejer det. Och massor. Hela livet är en dröm, hela världen är en dröm. Okej, hela livet och hela världen. Hela singelliv är en hel singelvärld. Jättestor drömupplevelse för mig. Det är bara svåra grejer. Visst är det svårt? Vad drömmer du om då? Då önskar jag att vi försöker några drömdagar i veckan att sitta godis på.
innan det blir helg. Då får man mera godis. Jag har lite svårt att veta hur man ska dela på det där med Sarek när det blir helg och vardag. Förstår. Så jag vet inte hur man ska jämna ut som en bra dröm liksom. Fattar. Så möter jag ju på restauranger. Barer. Mm. Vänskap. Härlig skönhet. Man får älska lika massa av en bokstav. Det är klassiskt. Fyder man är det hästhöta? Ja. Ja. Jag minns högsta när man träffar en kändis. Ja, en någon särskild kändis? Ja. Måns Hemmelö. Och en till också. Per Andersson. Har du någon annan stor dröm? Intervjua. Vad då? Att du skulle vara... Jag skulle vilja intervjua kändis. Typ som Måns Hemmelö. Vem som... Eller typ... Vad heter han? Riktig sångare. Alltså jag tänker på Tommy Körberg. Håller på med film. Göra film. Skådespelare eller något.